Idag ska vi titta på några olika triangelsatser. Och då har vi en stor triangel. Och sen har jag dragit en parallell transversal här. Det vill säga att E är parallell med F. Och det har gjort då att den lilla triangeln här uppe, som kallas för topptriangeln, det är den här då, den är likformig med den stora triangeln. De här två vinklarna till vänster, de kallas likbelägna vinklar, och även de till höger kallas likbelägna vinklar. De är alltså på samma ställe i trianglarna och de måste då ha samma vinkel. Den sista vinkeln som är här uppe, den har de gemensamt, så den är också samma givetvis. Så de här två trianglarna är likformiga. Och om vi tittade på likformigheten så kommer vi ihåg att till exempel så kunde man ta den stora triangeln delat på den lilla triangeln. Så vi skulle kunna skriva A plus B. Det är ju den stora trianglens vänstra sida. Och delar vi det på den lilla trianglens vänstra sida, då måste det vara exakt samma sak som C plus D delat på C. Och precis samma sak som F delat på E. Så det här är topptriangelsatsen som jag har skrivit här. Det är alltså bara likformighet. Inget annat konstigt. Okej, vad är transversalsatsen då? Ja, det är en liten förenkling av det här. Om man tittar på de här två ekvationerna så kan vi skriva dem på gemensamt bråkstreck, eller vi kan dela upp dem så att vi har A delat på A och så B delat på A. Så vi skriver dem delat så här. Och då går jättebra, det är samma sak. Och vi kan då skriva C plus D, och båda de är delbara med C. Det ska vara delade med C. Och från det här så kan vi se att det här blir 1 och det här blir 1. Spännande. Så vi har 1 plus någonting och 1 plus någonting. Om vi då plockar väck 1 från varje sida, det vill säga den här och den här, då får vi B delat på A lika med D delat på C. Vanligtvis brukar man skriva den tvärtom. Ni kan tänka att ni vänder på dem, eller att ni multiplicerar upp A1 och dividerar ner B1 och så vidare. Flyttar runt. Och då får vi A delat på B lika med C delat på D. Och det här är då transversalsatsen. Som ni ser har transversalsatsen ingenting med de här F och E att göra. Och vi kan inte heller skriva dit något fint uttryck för F och E här. Utan om vi ska jobba med E och F, då måste vi ha topptriangelsatsen. Vi ska ta ett kort exempel också. Säg till exempel att A, den är 2 cm. B är 4 cm. Här har vi 3 cm. Och hur mycket är då D? Jo, då kan jag använda båda satserna. Men om jag tittar här borta, så ser jag att det blir lite bökigare eftersom det blir en addition här i bråket. Så det är lite svårare att räkna ut D härifrån. Det skulle varit ännu värre om det är C jag ska räkna ut som finns på båda ställena här. Det hade varit helt hopplöst. Så i många fall så är transversalsatsen den som vi ska använda. Ni kan använda båda. Båda fungerar jättebra. Men jag hade använt transversalsatsen och bara sätta in siffrorna. Så får jag 2 delat på 4 lika med 3 delat på D. Och härifrån kan jag då flytta om och få fram ett D. Ni ser att den här nere, den är dubbelt så stor som den där uppe, så då borde det vara samma här. Så det är ett sätt att titta på det. Och annars kan vi lösa en ekvation om vi inte är lika lata som jag.